5, 4, 3, 2, 1, kör. Nej, förlåt. Jag såg inte klockan. Tittade på dig. Krön 50. Är där borta. Ja. Lyft 80. Det måste vara. Här är lyftet. Lyft 80. Höger 4 över krön. Öppna över krön 50. Höger 3 minus 50. Och här. Vänster 3 plus. Till höger 3 60. Här är löst. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Till höger 4 80. Höger 4 minus över krön 50. Vänster 3 80. Över krön. Öppen högeretta i vägskäl. Öppen högeretta i vägskäl. Håll innen. Håll in. 50. Vänster 3 minus över krön 120. Vänster 3 nyper något 120. Höger 2 minus 30. Kommer här, höger 2 minus 30. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 2 i vägskäl 40. Krön till höger 2 minus 60. Höger 2 minus här 60. Vänster 4 50. Höger 5 minus över krön 30. Lyft i vänster 4 plus. Öppna till krön 80. Vänster 4 minus 60. Krön 30 till höger 2 plus. Till höger 2 plus. Halvlång nyper något över krön. 120. Aj! Helvete. Höger 4 plus, nyper över lyft, öppna över lyft 60, krön 60, vänster 5 minus 80, vänster 2 över krön 40, höger 4 minus, över krön 40, vänster 5 minus, över 2 krön 40, vänster 3 plus, halvlång, till höger 3, öppna 40, vänster 4 över krön, nyper 3, 30, öppen vänsteretta i vägskäl, trångt, trädytter, trångt, trädytter. Vänster 3 minus 50, vänster 5 minus, i höger 3 över krön, i höger 3 över krön, 100, vänster 2 minus, till höger 2 plus, 80, vänster 2 minus, till höger 2 plus, 80, osynlig högeretta i vägskäl, kommer här, 150, höger 6 över krön, till vänster 3, 40, höger 4 minus, vänster 3, 40, höger 4 minus, över lång, halvlång, öppna över krön 80, krön 60, krön till höger 2 minus, ny på 1 över krön, 40, 60, oj, höger 4, öppna över krön 120, höger 3, till vänster 2 minus 60, till vänster 2 minus här 60, höger 4 minus, lång över krön 80, höger 3 över krön, det är målsvängen, ja var försiktig där, över krön 80, komma efter krön där ja. Och så mål 60, vänster 3 plus, halvlång. Kommer här. Fan.